Ser du grindstolparna? Vad ska vi satsa? En supé. Du räknar. Ett. Två. Tre! Ja, då ska ni vara välkomna till min hemsida då. Och ni kommer att se här ett antal, vad ska jag kalla det för, inflicksbilder på det som jag då har filmat tidigare då under de här åren. Och det är då sekvenser från tidigt 80-tal fram till 2008 vill jag minnas. Ni kommer att få titta på träpatronerna som jag då gjorde 84 vill jag minnas där. Rusa inte iväg nu. Vi kanske kan hitta en utväg. Slå er ner. Är du intresserad av en affär? Det här var mellan oss. Helt och hållet. Ingen utomstående skulle blanda sig in. David Enhammar är min vän. Men inte min! Var snälla, sitt nu. Så ska vi se om vi kan hjälpa. Ni har visst ett häftigt humör. Det sägs att ni sprang ut från ett kontor i Göteborg. Över gatan. Och rätt ner i en kanal. Plups! Meine Damen und Herren. Mesdames et Messieurs. Vi har här ikväll. Direkt hos oss. Hitflugen ifrån Lido i Paris. En av världens största sångstjärnor. Den bedårande, skönsjungande Marcel Mathieu. Hem till byn. Det är ju en serie som på något sätt har fallit alla svenskar på läppen på något sätt. Det var ju en väldigt stor genomslagskraft när den sändes. Och där gör jag då en bankkamrer, den unge bankkamrer där på banken. När tror ni att ni kan betala? Ja, vad är problemet? Vi har inga pengar. Nej, jag menar i företaget. Är det någonting som har hängt upp sig? Vi arbetar 14 timmar om dagen. Jag vet inte vad vi kan göra mer. Ja, men det är väl någonting som inte fungerar. Sedan har jag spelat in Vita lögner. Där jag gjorde en relativt stor uppgift som läkare. Och sen har jag då varit med i en lite mer färskare material. Då är vi uppe på 2008. Med Glasdjävulen, en Göteborgsproduktion här i Göteborg. Behöver ingen förstärkning i gaskören? Hur var det med Rebecka då? Ja, Rebecka har ju alltid varit så tillbakadragen, vad skulle jag säga, lite ljusskygg. Ja, som nu i julast, då kommer hon ju inte ens hit. Ja, Sten sa att hon hade influensa, men ja, jag vet inte. Ja, lätt hade han i alla fall inte. Stickskadan penetrerar tarmarna och går bakåt mot kotpelaren. Skadan är strax till vänster om kroppspulsådern. Och hade den penetrerats, ja, då hade han ju inte överlevt. Här ser vi också en tydlig felställning på två stycken revben. Två stycken brutna revben. Och det är ju en typisk skada som kan uppstå när ambulanspersonalen gör hjärtkompressioner under HLR. Hjärt-lungräddning. Ring mig om ni har fler frågor. Okej, tack.